God morgon! Välkomna till Austin dag 4 och vädret blir ta med tusan. Har du rätt på dagarna nu? Gud vad skäll du har fått. Dag 2, ja. Det är dag 3. Ja, jag skrev i titeln att det var dag 2 men det var dag 3. Och jag var jättetrött, det var sent. Andreas har klippt de två första, jag klippte den igår. Och ja, jag var lite trött helt enkelt. Till saken hörde jag att när Johan var klar då hade jag sovit i 4 timmar. Ja, och när jag gick och la mig då gick du upp efter 3 timmar. Typ så. Vi hanterar jetlaggen på lite olika sätt. Herregud. Men du, nu har vi släppt av Rickard ute vid banan. Yes. Men vi sa det att vi sitter inte där och hänger en massa. För att idag är det ju fortfarande för kallt. De kör ju inte nu. Vi fick precis besked om att de har skjutit upp körningen i åtminstone en timme. Så får vi se hur det går av beskedet. Men det ska bli finare på eftermiddagen. Det ska bli varmare, det ska bli lite sol. Och då tänker vi att då blir det bra racing. Vi måste sitta på en läktare. Ja. Eller hur? Ja, för njuta lite. Men innan dess så kan vi njuta på andra sätt. Och då har jag fått fram Sawyer som ska servera den bästa frukosten i trakten. Vi har ätit på Dennis ett par dagar. Inga kedjor nu. Nu ska vi köra något annat. Ja, det här verkar lite spännande. Så att vi tar det. Jag går in och kollar om det är lugnt att det filmar här inne. Så går vi in och beställer oss en All American Breakfast. Amen. Yeah. Du, det här, det är ju alltså ägg benedikt. Ja, det är det. Ja, visst. På deras liksom skons. Ja. Så, kolla äggulan. Ja. Nice. Sådär, det får godkänt. Nice. Forcerade ägg, 2 stycken, skinka. Och sen det här, samma som du har. Just det, cheese. Grits. Och grits, det är som en gröta gjord på majs. Majs, ja, precis. Och sen är det då någon ost i. Mm. Det är ju som polenta. Mm, det var väldigt gott. Så trodde du det magra alternativet? Du, jag kände som Andreas som sa, det är gott att ha någonting för en gångs skull som inte har varit stekt. Mm. Och lite yoghurt. Men det här är kul, för det här är ju naturell yoghurt. Och förmodligen så är den här fortfarande ohyggligt söt. Ja. De har en tendens att liksom söta sin yoghurt och kopiöst. Det är yoghurt naturell, men det är ju som vaniljyoghurt. Ja, vaniljyoghurt, precis. Och så är deras hemgjorda granola. Och det är ju trevligt. Det här är ju tydligen då fibrer. Det är en ny grej här. Mm. Men okay. Kolla hur trevligt det ser ut. Ja, jättefint. Och du då? Vad har du? Jag tog en, den heter Gaston Scramble. Så det är någon form av omelett, scrambled eggs variant med lite skinka, potatis och grejer. Det ser verkligen hemmagjort ut. Ja, verkligen. Om vi jämför med Dennis. Mm. Ingen gillar om Dennis. Nej. Det var trevligt på sitt sätt. Men det här känns som att komma hem till någon. Absolut. Hemgjorda scones, hela kittet. Mm. Ja, mycket trevligt. Och som vanligt, rejäla portioner. Ja, du. Det här är ju för tusan dubbelt så mycket. Ja, eller hur? Det där är ju 2 portioner. Ja. Exakt. Och så ser det ut som att det ligger något smörpaket här under. Ja, du har ju har 2 stycken här, vet du. Ja, just det. Då fick jag det. Ja, men du... Let's go. Och Andreas, han käkar yoghurt och lite så bär och sådär. Granola. Kanon. Sätter vi just där, tar upp lite banan. Tycker jag. Nu är vi till Appcota. Kolla, det har torkat upp. De har redan dragit igång. Janne, han får iväg som en oljad blixt. Han är känd för att bara pipa iväg. Så vi tar och sticker ut här på honom och hakar på. Kom. Från Kota.
Nu ska vi göra någonting som är nästan lika viktigt som att åka och kolla på IndyCar. Det är att jag ska hämta ut slaktarpappret, så här pink butcher paper som jag har beställt ifrån Amazon. Grejen är bara den att det ska finnas här Amazon lockers någonstans här. Vi är på liksom universitetsområdet. Men ja, vi får leta helt enkelt. Ja, det är liksom mitt på en karta. Det ser skitkonstigt ut. Vi letar. Det här löser vi. Ta en minut. Jag hittar det. Kolla, snyggt. Ja, men jag ska få vänta på min så här pickup code. Gud vad vi är så här turistiga nu. Det här är ju så här vardagsmat för dem. Och vi bara, kolla, man får ut grejerna direkt. Men det feta var att vi kunde hämta ut efter 3 timmar från det att vi beställde det. Okej. Okay. Jaha. Okej, jag går och frågar vid disken. Det kan vara så att det ligger här bakom. Hörru du, nu har vi slaktarpapper så vi klarar oss en stund, va? Nu åker vi... Ja, du har ingen mygga. Hörru du, nu har vi slaktarpapper så vi klarar oss en stund. Nu åker vi tillbaka till hotellrummet, eller till lägenheten. Ska vi börja packa ihop våra grejer och invänta sen Mackan, Felix och Alex innan vi sticker ut och käkar lite middag. Så en bra dag, va? Hopp, du, jävla vilken trevlig middag vi hade med Felix och Mackan och Alex och Rickard. Eller hur gick det där? Nej, men det var planen var ju det, ja, att vi skulle ha en liten avslutningsavrundningshistoria. Men det, jag vet precis hur det är varje gång. De har kört bara en enda dag. Ja. Det är massor med data de har samlat in. Det är långa debriefmöten. De har inte åkt från banan än. Och, du, ja, och nu är klockan 8:30. Ja, och de slutade köra 6:00. Precis. Ja. Så att det var en from förhoppning. Typ, ja, att vi åker direkt från banan, snabbar oss på, bla bla. Det funkar inte riktigt så. Och, ja. Och vi har ju packat. Eller hur? Tittat på... Tittat på husdrömmar. Tittat på husdrömmar på SVT. Ett favoritprogram, legat i soffan. Jag är så sjukt trött. Alltså. Jag håller på att dör. Jag är rädd för att man precis börjar, börja återställa eller ställa in sig på den här dygnsrytmen här i USA nu. Och nu ska vi tillbaka till Sverige. Inte jag. Inte du, nej. Men jag är mitt emellan. Ja, så imorgon blir det upp 6:00. Mm. Men då har du redan varit vaken och städat och druckit kaffe ett par timmar. Ja, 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 absolut. Men du, strunt i det. Ja. Hur tycker du att det har varit då, Austin? Var det som jag sa att det skulle vara? Alltså, jag tycker att maten generellt har varit bättre. För vi tror ju någonstans att det kanske finns... Alltså, om man aldrig har varit här, eller man inte har någon som har varit här... Liksom, då tror man kanske att det finns 4-5 riktigt jäkla bra ställen. Mm, du vet. Mm. Men alla ställen jag varit på har ju varit riktigt, riktigt bra. Oh. Och sen så tycker jag att det är väldigt mycket så här... Men du sa ju det när vi åkte runt här. Det är lite så här... Man känner sig liksom lite fest på gatorna och så här. Mm, va? Det är liksom väldigt så southern. Och det är det ju verkligen. Det är en stor stad med småstadskaraktär, vilket påminner lite grann om Uppsala som vi kommer ifrån. Japp. För det är också en relativt stor stad. Nu ska jag inte jämföra med den här, men du fattar vad jag menar. Det är man får ingen känsla av att det här är en stor stad. Däremot är den ju utspridd som alla amerikanska städer. Men det är låg bebyggelse, det är lite blandat nytt och gammalt. Och det finns ju en matkultur, det finns en barkultur och det finns ett musikkultur. Mm. Utbudet av allt det här är ju väldigt, väldigt stort. Så att Austin... Ja. Och sen så jag slogs ju av att det har aldrig varit med om en stad som är så tät med food trucks. Mm. För det är ju liksom överallt. Mm. Och förmodligen svinbra. Man skulle ju kunna göra ägna sig ett år åt att bara äta sig igenom food trucks i den här staden. Och IndyCar då? Ja, IndyCar är ju fett. Det är lite cool. Alltså vi pratade ju om, eller du sa det när vi tittade, att de körde upp runt på 1:49 ett varv. Ja, nu är de nere på 46 faktiskt nu innan de var klara. Okej, okay, ja. Men alltså i Formel 1 kör du runt på 1:32. Ja. Skillnaden är ungefär 12, 13, 14 sekunder. Så är det bara. Och det är inte hastighet, det är inte topphastigheten i IndyCar-bilarna som är avgörande. Utan att... Kurvhastigheten. Ja. Det är downforce-nivå helt enkelt. Ja. Så jämför inte Formel 1 och IndyCar. Det är två helt olika. Det är som AL brukar jag säga. Det är som att jämföra hockey och bandy. Liksom. Så, och lite så är det. Det är bara cool. De här bilarna är coola. Jag tycker att aeroscreenen de har haft ser bra ut, funkar bra. Förarna verkar nöjda med det. Och
Det är bara så sjukt tråkigt att de inte fick köra mer. Att de inte fick två hela dagar. För nu är det slut. Mm. Nu ska de ju racea nästa gång. Och kört en dag. Det vill säga 6 timmar. Mm. Tänk dig den elitidrottare som får den mängden träning innan han ska börja tävla. Mm. Det är lite utmanande. Mm. Jag tycker att det är roligt också. För jag menar, jag älskar ju Formel 1. Att det är så pass... Extremt. Cirkus runt, mytbildningen, att det är verkligen så här hemligt smakeri och sånt. Det passar in där. Mm. Men här är ju verkligen så här, men här, okej, vi hade ju på oss fotovästar, för vi är ju så här svenska, nu ska vi play by the rules. Men det jag stod in, det var ju en kille som stod liksom bakom mig. Han såg jag där inne igår. Han jobbade inte här, kan jag säga. Han var bara här och hängde, tyckte det var mysigt. Mm. Ja, men du vet, de är så här, ja, men det är cool. Stå på rätt ställe bara och liksom... Och jag gillar att de får det att funka också. Mm. Liksom. Och hela liksom känslan här är ju att... Men sen bortsett från att det är IndyCar så är det ju en unik miljö att gå in i bandet på. Mm. Det är inte alla som får göra det som ni har gjort den här gången och som jag många gånger kan vara nära när jag jobbar. Men bandet på det är väldigt speciellt. Det går fort och det gäller ögonen med sig. Mm. Och just IndyCar kommer inte så nära bilarna, men... I själva depågat, om ni är Formel 1, kan du ju gå fram och tillbaka. Liksom, du kan ju bli påkörd om du inte ser det för, liksom, under en träning till exempel. Så att det gäller att vara lite vaken. Men, ja, jag tycker det är kul. Jag tycker det är roligt. Ja, för mig känns det ju bra, för nu är det igång på riktigt. Nu ska jag hem, ladda om, sen 3 veckor, sen drar jag till Melbourne. Ha. Åt andra hållet, 10 timmar. Ha. Och där menar jag så är det lite test i Barcelona som du inte ska åka på. Nej, men det är då liksom för oss, då börjar Formel 1 dra igång. Okej, nu har det varit så här bilar, nu har det börjat släppas hur designen för bilarna ser ut och alla såna här grejer. Men Barcelona, det börjar komma lite rörliga bilder på. Borde inte åka till Barcelona? Vi borde åka, vi packar. Andreas, du är med, eller hur? Absolut. Men jag har inte tid. Du skulle ju inte åka till Barcelona. Nej, men jag kan lämna mig. Vet, genotonic, tapas. Ja, ja. Jag har en hel lång lista. Jag har ju varit ännu fler gånger i Barcelona jämfört med här i Åsten. Ja. Och jag tror jag skulle kunna få till 4 rätt så bra kvällar. Den här förhandlingen kan jag inte ta hemma. Nej, jag ska till San Francisco om 3 veckor. Det går liksom. Det kan inte jag heller. Nej, ja, det är bra. Men det är till nästa år. Ja, till Barcelona kommer ju fortsätta vara. Tummis. Mm. Tummis. Barcelona nästa år. Ja. Hörrni, då stänger vi igen butiken för den här gången. Men faktum är att du och jag ska filma ihop redan på tisdag. Det ska vi göra. Mm, då ska jag tänkte just att jag skulle klara mig. Ja. Men nu när vi ändå har gått och gift oss så får vi fortsätta leka. Du vet det. Ja, men precis. På tisdag då ska vi testa lite mat längs med E4. Just det. Det blir kul. Det kanske blir lite bilsnack då också. Eventuellt. En väldigt tyst bil. Mm. Ja, just det. Vi ska köra elbil. Mm. Det är det som är poängen lite. Vi kör så långt elen räcker. Jo! Men sen, du, sen sladdar vi lite. Ja. Men du, har ni tips på ställen typ från söder om Stockholm ner till Jönköping som har bra mat ut med E4 eller tight in på som är värt liksom vägmat så. Skriv en kommentar för det vill vi veta för då ska absolut. Vi stanna och käka där. Just. Tycker det här var kul? Tycker att den är på like. Kolla in Jannes Twitter, Instagram, hela det kladdvirat ligger i beskrivningen här under. Och ja, om ni inte har prenumererat så gör det för att vi är tydligen snart tillbaka med en ny video. Så är det. Ha det gött! Hej! Howdy!